Välkomna till Hästnets digitala klinik som presenteras i samarbete med Advisa, Brogarden och Trivselhus. I dagens klinik möter vi Pontus Hugosson, en av Sveriges mest lovande fälttävlingsryttare med flertalet placeringar och vinster på internationell nivå. Idag får vi följa med bakom kulisserna på familjegården utanför Kungsbacka där vi lär känna Pontus lite bättre och får ta del av hans bästa tips i en klinik med temat hur man introducerar en häst för terräng. Hej Pontus och tack för att vi får komma och hälsa på dig här hemma i Kungsbacka. Tack själv. Vi befinner oss på din familjegård. Var det alltid självklart att det var hästar och ridning som gällde för din del? Ja, men det var det kanske inte från början. Utan hästar var någonting som jag föddes upp med för att mina föräldrar höll på innan mig. Och som sagt, jag har flera släktingar som också håller på, eller höll på. Nu är det mer bara jag. Men, så att det fanns alltid där från början. Så att... Men sen att jag själv skulle satsa på det, det kom nog ungefär när jag var 12 år gammal. Jag har hållit på med alla andra idrotter. Så. Och har det alltid varit fälttävlan som gällde för din del? Ja, men först när jag bestämde mig att jag ville satsa på hästar, då var det fälttävlan som var tanken. Men sen så började jag med banhoppning. Och det tog ett tag, jag var inte förrän jag var 19 år som jag egentligen började med fälttävlan. Så att, det var inte både och kan man väl säga på det svaret. Och vad var det som gjorde att du fastnade för fälttävlan? Att du valde att byta gren? Jag har alltid tyckt det här med farten och fasta hinder och det här har liksom varit häftigt ända sedan jag inte ens riktigt visste riktigt vad fälttävlan var. Det var ju sen senare jag fick veta att dressyr och hoppning gick också, så att det har alltid varit liksom lockande på grund av det, att det är liksom lite tuffare, lite fräckare. Va? Och sen så här, senare när jag väl var inne, eller när jag skulle väl gå över från hoppningen, då var det nog mycket också att jag ville vara med mer och påverka mitt resultat. Och det kände jag, det kunde jag göra mycket mer i fälttävlan än just i banhoppning. Och vad har du för målsättning med din satsning? Vad är drömmen? Alltså, drömmen är ju egentligen ingen, jag har ingen så här riktigt fast dröm så här, jag ska vinna OS eller något, utan först och främst så jag vill gärna bidra till framgång för Sverige, för svensk ridsport. Det hade varit fantastiskt. Men sen är det också liksom att få uppleva resan med de här olika tävlingarna och hela den biten, få se de här platserna och utmana de här banorna, va. Och liksom växa med de hästarna som man stöter på efter vägen och får jobba med förhoppningsvis i flera år. Just resan i sig är så. Så att målsättningen är jag inte alltid helt spikfast med, utan det varierar. För större delen av svenska folket så blev du också känd när du var med i Bonde söker fru för ett par år sedan. Hur förändrade det ditt liv? Ja, det är ju länge sedan nu, så jag kan ju säga att det är långt bakom. Jo, men det var ju såklart en upplevelse i sig och det är inget som jag ångrar. Men det var kanske inte riktigt min typ av grej egentligen. Så det var kul och det är roligt att ha den erfarenheten. Men ja, det är gott att det är bakom en också. Träffade du kärleken? Ja, det gjorde jag, men inte först förrän efter programmet. Du har ju också gjort dig ganska känd och stor, framförallt i sociala medier. Du har över 100 000 följare på Instagram och har ju blivit känd framförallt för dina väldigt humoristiska klipp som har spridit sig som en löpeld och även utanför Sverige. Hur kom idén till det? Alltså, idén kom nog aldrig egentligen av sig, av liksom att jag planerade det. Utan jag gjorde väl som alla andra, att jag bara tyckte att om jag fick med någonting kul på när man filmade eller vad som helst, då laddade jag upp det på Instagram och Facebook och så. Och sen så var det vid något tillfälle jag iscensatte någonting, alltså verkligen planerade, men nu ska jag filma det här så det blir roligt. Och sen så gjorde man det någon gång till. Och sen så helt plötsligt så började folk säga, men det är ju det du gör det här och du gör det här. Alltså, så att det blev liksom, det bara kom av sig självt. Och sen till slut så, ja, bara, det bara rullade på. Och så folk tyckte det var roligt, jag själv tyckte det var väldigt roligt att göra det. Så ja, det kom liksom av sig självt, det växte fram. Och sen så bara blivit att man fortsatt. Lägger du mycket tid på det?
Nej, alltså nu har jag inte gjort någonting på jättelänge nu, så att, och jag gör inte, det är inget så här som jag har påtvingat, det är liksom, det ska komma av sig självt, så att det kan gå månader utan att jag gör någonting sånt, utan det är när jag har tid och jag känner att det är någonting som jag har kommit på, någonting som jag vill dela, så det är inget tvång från min sida, utan jag är ryttare först och främst, och det är det jag vill göra, och sen så kan man göra att någon skrattar emellanåt, då det är väl absolut. Har man chansen så gör man det också. Och precis som du sa så är ju din huvudsyssla att vara ryttare och driva verksamheten här på gården. Hur ser livet ut en vanlig vecka? Ja, en vanlig vecka. Jag har ju inte så stort antal hästar för att vara en satsande ryttare. Utan jag har runt 5 stycken brukar jag försöka hålla det. Och även då inte ha en massa unghästar utan istället försöka ha dem över 6 år i alla fall. Och nu är den yngsta jag har 7 och den äldsta 12. Så att... Så jag har det lite så, inte så mycket, för jag liksom, som sagt, vill gärna hinna med lite annat, ibland göra en sketch, men det även också, vi har ju byggt upp här på gården nu väldigt mycket för den här träningsverksamheten som vi vill ha här, just för att i Kungsbacka så finns det inte riktigt några direkta terrängbanor eller möjligheter att just träna terräng, så att vi lägger mycket tid på det just nu, att förbereda för det då, att utöka det ännu mer här. Få en ordentlig bana i Kungsbacka. Och just en av tankarna med de här digitala kliniksen är ju att sprida inspiration och framförallt kunskap just i de här tiderna som är nu, där vi inte kan tävla och träna som vanligt. Hur har det förändrat din vardag? Ja, alltså det är klart att det är första våren som man inte stressar och reser runt egentligen, utan nu så det har känts konstigt. Man har både känt lite att man varit lite nedstämd. Och samtidigt har man också, jag har försökt att inte liksom grotta ner mig i det, utan istället försöka prova på att göra lite andra saker som man inte hunnit med annars. Och försöka, ja men faktiskt hitta på kanske någonting med en vän. Göra någonting som är också lite roligt. Inte bara kämpa. Alltså jag har ju varenda vår i 10 års tid liksom alltid varit ute och tävlat för den här perioden. Så jag passade på att försöka leva lite annat liv. Prova på det också, tror jag är viktigt. Så att det har inte varit så att jag har legat i och tränat som bara det, utan jag har avvaktat. För med mina hästar, jag måste ha en plan med dem. De får hålla igång och de får ut och gå i skolan. De får liksom lite extra sådär bara... istället man kanske byter ut ett konditionspass mot ett liksom bara få lulla runt lite i skogen och sådär, va, och så att de hålls igång, men det är inget sådär att vi ligger i sådär stenhård träning nu, utan det kommer sen när vi vet lite mer hur det här mynnar ut. Mm. Och vi ska ju få oss en dos inspiration av dig här idag. Vad kommer du att visa på din klinik? Det jag gärna vill visa, för jag tycker så här att just nu, alltså så många som tittar kanske inte har möjligheten att åka till en terrängbana och en tränare. För det tycker jag, det är, om man har den möjligheten då ska man ta den. För det är då man kan få ut mest av en terrängträning. Men jag tänker, det är inte alla som har den möjligheten. Och då vill jag försöka visa vad man kan använda sig av hemma. Man får ha lite fantasi. Och sen så försöka bygga upp lite och sen vad man ska tänka på just när man börjar introducera hästen för dessa typer av hinder som är då terränginspirerade. Och vad är viktigt att tänka på innan man kommer igång och innan man ska börja prova på just terrängmomentet? Först och främst är säkerheten det viktigaste. Att man tänker på att man har en godkänd hjälm, godkänd väst, säkerhetsväst menar jag då, inte bara en vanlig dunväst. Och att man inte gör det ensam, utan att man har någon med sig som kan hålla koll fall en olycka skulle otillåtligtvis inträffa. Sen är det viktigt också med de hindren man har byggt upp, att inte de är på något sätt vassa, alltså vassa kanter eller hästarna kan liksom skada sig på eller fastna i eller någonting så. Det är också väldigt viktigt i sig. Så säkerheten skulle jag säga nummer ett, för det är ryttaren som har ansvaret för sin häst. Till kliniken här idag har du bjudit in 3 ryttare. Kan du berätta lite om dem? Ja, de är 3 ryttare med lite olika typer av hästar och lite olika typer av tävlingserfarenhet. Jag vill verkligen visa det här att även om det är lite olika nivå på ryttarna, så ingen av dem har provat terräng tidigare.
varken ryttare eller hästar. Och jag vill ändå visa hur likt det blir för en som har tävlat mycket och för en som inte har tävlat alls, att förberedelserna är, de är väldigt lika. Första ryttare ut är Alexandra Ram. Hon rider den 5-åriga prehästen Silmarillo. Tillsammans tränar och tävlar de i Working Equitation och har också startat lättare klasser i dressyr. Lisa Sandberg rider Filibom, en 13-årig vallack efter Careful. Filibom är utbildad och tävlad upp till 20-nivå i hoppning. Louise Jönsson rider Spenderilla, ett 13-årigt sto efter Marwin. Tillsammans tränar och tävlar de på 1,30-nivå och har bland annat startat Falsterbo Horse Show. Här bakom mig så har jag byggt upp en bana med sådant som man typiskt kan hitta kanske på en gård eller ja, hemma förhoppningsvis. Jag tänkte bara gå snabbt här igenom vad som är viktigt att tänka på när man bygger sådana här hinder som ja, hemmagjorda terränghinder helt enkelt. Vi kan gå fram och titta här på första. Och här ser ni helt enkelt, jag har tagit sockerbitar som vi kallar dem för, känner många igen och även använt mig av tre bommar. Och så här kan man alltså sätta ihop det för att just få ett lite spektakulärt hinder. Och det är ju det vi vill först och främst vänja hästarna vid. Det som är bra att tänka på det är att det inte finns några vassa kanter eller föremål i det man använder som hinder. Också att hästarna inte kan fastna. För det är vi ryttare som tar ansvar för våra hästar och det gäller att vi inte tar några onödiga risker. Utan vi använder oss av det här. Och om vi tittar lite, det finns lite andra hinder här som vi har använt lite av. Men som sagt, man får använda lite fantasi helt enkelt. Vad som också kan vara bra om man använder tunnor eller liknande, det är att man tar lite underlag i där man har tänkt att rida. Idag är vi inne i ett ridhus med fibersand, man kan vara i en paddock, man kan, ja, lite så. Men gärna inte för stor yta och där hästarna känner sig lugna och bekväma. Och då tar man bara det, kastar lite på hindret sådär, lyssnar så att det inte kommer ett obehagligt ljud. För det kan alltså då när hästarna väl hoppar hindren sedan, att då blir de skrämda av det. Och det är det vi absolut vill undvika idag. Pontus, du pratade lite om att man kan ta lite det man har hemma på gården och bygga hinder när man ska testa på så här i början. Finns det någonting man absolut inte bör använda? Ja, alltså det finns ju massa man kanske inte ska använda. Men sen är det ju lite också upp till vad, som kunna använda lite fantasi och sådär va. Men det är viktigt att tänka på hästar, att man inte gör någonting som kan skada eller skrämma dem. Men sen, man kan ju börja titta på sitt hindermaterial. Finns det någonting där vi kan bara lägga det lite annorlunda eller vad som helst? Kanske vända på något eller man får liksom först se. Jag tycker hindermaterial är ju oftast gjort för att hoppa över så man kan titta på det först. Sen finns det inget där, men då kan man börja titta på andra saker va. Men det är såklart, man får ju se till så att det inte är någonting som kan vara farligt för just hästen. Det är som jag ser, men det är lite så terräng är, det är liksom det som ligger i vägen du ska hoppa över. Och kan man säga, finns det några speciella hindertyper just som påminner om terränghindren sen som du själv använder när du ska introducera hästarna för just terrängmomentet? Ja, alltså det man först och främst vill vänja hästen vid, det är att hindren ser lite olika ut. Att varje gång det kommer någonting som ser nytt ut så ska inte hästen bli rädd och bli osäker utan istället ha byggt upp ett sånt självförtroende att ja, men även om det ser liksom nytt ut, jag vågar så. För barnhoppningshinder ser oftast ganska lika ut varandra. I terräng gör de inte det, så man måste vänja hästen vid det och bygga upp ett förtroende där. Men sen så är det själva typhindren alltså. De stöter man kanske mer ute på sen på terrängbanan i sig. Man kan bygga upp lite i ridhuset också med hindermaterial. Men jag tycker först det viktigaste är att vänja hästen vid nya typer av hinder. Då går vi vidare med nästa steg i kliniken. Det gör vi. Ja, hörni. Då börjar ni precis så som ni gör här nu. Börja bara att skritta liksom runt hindren. Om de tittar på något specifikt. Försök inte att liksom rida fram till det utan bara försök dem gå på så att de liksom vänjer sig vid miljön istället. Hindren tar vi sedan. Och när ni väl börjar känna av att hästarna slappnar av, då tar ni och börjar värma upp lite med lite trav och sedan galopp. Och när det väl sen är gjort, hästarna är varma, då börjar vi med hoppningen. Hur känns din hästa, Lisa?
Är den spänd? Ja. Men prova bara lite då kanske att lätta lite på tygen och liksom inte bidra till den spänningen. Utan känner man att hästen är lite spänd, bara försök bli lite avspänd själv. Man kanske får vara lite beredd för att de skulle hoppa till för någonting, men ja, annars så bara tar man och börjar trava lite. Men som sagt, det är ingen stress här. Vi har gott om tid. Så ja. Det är bara att slappna av det, Alexandra. Bara försöka få den att känna att det är ingen fara. Då har hästarna kommit in i ridhuset här nu. Vad är det viktigaste att tänka på när man börjar? Det första tycker jag är väldigt viktigt, att de vänjer sig vid miljön. Och att man liksom inte skrittar fram till det första som de tittar på. Utan bara försöker få det att fortsätta och bara skritta förbi det istället. Och inte göra en stor sak av det. Och få dem att försöka få bara liksom andas ut lite grann. Så att man sen kan börja värma upp. Och när jag ser ryttare så här första gången, då brukar jag bara låta dem värma upp lite på egen hand. De får visa upp sig lite och försöka lära känna dem lite istället. För att bara lägga i mig massa direkt. Om jag kan slippa det så gör jag gärna det. Och sen så ska ju ryttarna få en stund. Framförallt om det är kallt ute, få lite extra lång tid att värma upp. Så att hästarna hinner bli varma i sina muskler och sin kropp. Innan man väl börjar sätta igång med någon hoppning. Och gärna få rida igenom gångarter och sådant. Mm. Hur mycket tid lägger man på uppvärmning ungefär? Det är svårt att säga. Det beror väldigt mycket från häst till häst. Någon häst kan behöva mer. Och sen som jag sa, det kan vara vinter, det kan vara sommar. Det påverkar också. Är det väldigt, väldigt varmt ute, ska man inte lägga för mycket tid på att värma upp kanske. Men det är fortfarande så där. Allt mellan en 10 minuter till en halvtimme skulle jag säga minst. Då går vi vidare och kollar på nästa del. Det gör vi. Det som jag tycker kan vara bra så här först när man ska hoppa terräng och så, det är även att börja på ett helt vanligt banhoppningshinder och bara börja och värma upp och få lite språng i kroppen på hästarna där de inte behöver titta så mycket. Så vi kommer göra det nu. Det kommer vara ganska mycket travhoppning, så vi värmer upp i travhoppning. Först får ni en liten boom, men sen kommer jag rulla in den så ni får känna också lite. Och det kan vara lite svårt att hoppa så travhoppa utan boom, för i trav är det lite svårare att avgöra när hästen kommer hoppa av eller inte. Så där kommer ni få träna lite på er balans. Men vi sätter helt enkelt igång här. Det jag ofta gör när jag lägger ut en bom, det är att jag har ungefär, börjar med ungefär 2 meter. Och sen om hindret behöver så rullar jag ut den mer efterhand. Men kolla lite, det är där jag börjar kolla lite vad hästarna trampar av och så. Men Alexandra, om du först kommer här och visar vägen och sen så kan nästa fylla på, så bara börjar vi provhoppa lite här. Så får jag se hästarna en gång. Och så bara tänker vi lugnt och försiktigt nu. Bra. Nej, nu ska vi rulla in bommen här. Så det här är ju lite då med att, som jag sa det tidigare, att man vet ju inte riktigt när hästen kommer hoppa av. Viktigast är bara vara lugn själv. Så kom exakt likadant. Var lugnt och försiktigt till sista. Här är det bra att fokusera på sig själv. Vart har man blicken? Andas man okej och allt den biten. Och liksom bara försöka bara bidra till lugn till hästen där. Och du har en lite taggad häst där, Alexandra, så du... Men bara styr på, så bara försök bara lugnt. Bra där. Så. Och med Lisas och Louise häst, vanligtvis så brukar jag vilja ha de typerna hästar att de travar på lite mer i travhoppningen. Men ni gör precis rätt idag, för vi vill egentligen bara med att de ska vara lugna. Men annars om man kanske travar på, då brukar jag vilja att de är lite mer trav. Men ni gör helt rätt nu, så vi är med på det.
Och den får man bara försöka liksom bidra till så mycket lugn som möjligt. Den vill ju mycket framåt och sova. Så man får bara liksom bli motsvarigheten och bara vara lite lugn själv och inte liksom stressa på något sätt på egen hand. Så vi släpper det vanliga hindret där. Och så går vi på det första, vad heter det, terränghindret som jag har byggt upp här. Pontus, du inleder framhoppningen här med att de börjar hoppa i trav. Hur kommer det sig? Ja, alltså nu valde jag också att ta ett vanligt hinder. Inget som jag har liksom pyntat på något sätt eller något terränghinder i så slag. Utan jag tar ett vanligt kryss och de får börja travhoppa. Det är för att vi kommer att travhoppa de här andra hindren senare. Man tror ju många gånger i terräng att man gör det i hög fart. För det är det man ser. Men vi börjar i ett lågt tempo och då är det bra för ryttarna och hästarna att få börja prova i det tempot på ett vanligt hinder. Du hade också en markbom första gången. Mm. Är det någonting som gör att det blir enklare? Ja, en markbom gör att du som ryttare och även häst, det blir en mer obvious vart den kommer att trampa av. Men sen när jag rullar in markbommen, då är det helt plötsligt, då kan hästen mycket svårare att veta exakt vilket travsteg den kliver av och det gör lite att det kommer lite plötsligt. Så det är lite balansträning för ryttaren. Mm. Vad är det då viktigt att tänka på som ryttare när man travhoppar? För man har ju inte riktigt den här rytmen som man kanske har när man hoppar i galopp. Ja, alltså håll balansen. Nej, men man får jobba med sin balans där och sen så får man liksom, man får utsätta sig för det helt enkelt. Sen är det viktigt att fortfarande rida, rama in sin häst och nu fick de hoppa i lite lägre trav men för att försöka få ett lugnare språng. Men annars så brukar jag försöka säga att man travar på lite när man just travhoppar. Kan vara bra, men det beror på. Innan vi ska få se ryttarna ta sig an det första terränghindret kommer här ett kort meddelande från våra sponsorer. Så det jag först vill att du gör här, din häst är ju ung, den har inte varit ute så mycket, men ni kommer få göra precis samma sak här till att börja med. För det är det som är väldigt viktigt att vänja dem. För det som skiljer sig mycket från banhoppning till terräng, det är att hindren ser alltid lite olikare ut i terrängen. Banhoppningen så är de oftast lite mer liknande, hästarna känner igen dem lättare. I terräng kan det se helt annorlunda ut ibland. Och då gäller det att lära hästarna att de vågar, även när det är någonting som de inte känner igen, att man bygger det förtroendet mellan häst och ryttare. Så det jag vill göra nu är att du kommer upp här där jag står, ställer upp hästen och bara visar, låter den utforska det. Kan du komma runt där. Och man tror ju oftast det här med att terräng, att det har ju mycket med, man tror att det är farten som är, liksom det är det man känner igen med ordet terräng, då tänker man full fart över hinder. Men man, så är det inte alltid och framförallt man börjar inte där utan man börjar att bara ta det lugnt, få hästarna att försöka göra lite lugna, försiktiga språng över så att man ser att de inte blir liksom rädda. För det kan gå på två sätt här, antingen när hästen väl hoppar över, antingen hoppar hästen över för att den liksom är bekväm och den känner sig trygg och den hoppar över lugnt, eller så kan de slå in flyktbeteendet och fly lite över. Nu har jag sett på din häst här redan lite innan på det här vanliga hindret att den har lite redan kondensen att hoppa lite framåt över hindren. Så det är lite i dens natur. Så vi kommer inte så här, bara för att den kanske hoppar lite hastigt över hindren så kommer vi inte göra det till en jättebig deal. För jag har redan sett att den har lite det i sig. Så det behöver inte bero på flyktbeteende i sig. Men vi tar lite, och det är jättebra där att den får nosa och gärna pilla lite och bita lite och sådär. Ja, klia sig också, det går bra.
Och som sagt, och det viktiga är först nu att kolla så att inte hästen liksom fryser fast. Utan att den, och jag tycker den ser väldigt avslappnad ut där. Det är den reaktionen jag får av hästen. Så du gör nu bara, du bara skrittar rakt ner, ungefär 10 meter. Och sen så vänder du om, sträcker tygen, går över i trav, bara motar in lite mot mitten. Försök inte att jaga den, utan försök bara få den att liksom gå fram lite själv och ta ett lugnt språng. Om det går med den. Och här nu ställer vi bara en fråga. Så nu bara ser vi vad vi får för svar här helt enkelt. Bra där. Så. Ja, vi fick ett ganska så ordentligt svar får jag säga. Men jag fick inget så här att den tyckte det var obehagligt i sig. Den hoppade lite större såklart. Men det var helt okej med den kondensen som den har. Du kan bara komma en gång till i trav och hoppa över det. Bara för sakens skull. För att vi precis har tagit det. Så den får lite färskt. Eller nu när den har det lite färskt rättare sagt. Alltså. Du är bara lugn själv. Du är bara ut och travar ingenting. Och så bara fokusera på din balans där sista. Bra där. Vi tar Lisa. Du kan nästa. Kan du vänta lite där. Alexandra sen. Och som sagt, det här är en mer erfaren häst. Men vi gör samma sak. Bara ställer upp. Ser vad den säger. Första nu så, du ser. Kommer ner lite och tittar lite där. Bara sniffa lite. Titta sig lite om istället. Se vad som händer där. Du kan bara ta något stig i sidled. Så om du tar tyglarna i båda händerna så är det bra. Och bara se. Och den verkar inte jättebrydd. Det ser ut mer som att den ser lite öronen lite bakåt och lite så. Då är det förmodligen lite mer omgivningen. Den bryr sig inte så mycket just om hindret. Sen också ser vi att huvudet är redan över hindret. Oj, nu skrämde jag den lite, förlåt. Det är också ett liksom gott tecken att det här är liksom inte så att den känner sig lite bekväm här ändå. Så du gör bara exakt samma sak som Alexander. Du bara skrittar bak ungefär 10 meter, vänder upp, sträcker tygen, går över travhopparen. Och som sagt. Och det är samma sak där. Vi bara ställer frågan, ser vad som händer. Vi försöker inte tvinga den till någonting nu, utan vi bara styr lite mitt på och ser vad den säger. Så kan jag vända där. Så bara sträcker tygen. Bra där. Det är ett typiskt bra språng man vill ha. Det var lugnt och sansat och så. Men du kan ändå komma en gång till i trav utifrån. Går den över i galopp, det sista hoppar över, så är det absolut ingen fara. Men bara kom utifrån en gång och se. Bra där. Så då är den klar där med det, så tills vidare. Då kan vi ta Louise. Och här får vi säga att vi har ju ett ännu erfarenare ekipage. Men du gissar rätt om du tror att vi ska göra samma sak, för så är det. Lika bra, kolla, varför inte. Se så att det liksom inte är några problem. Den här har ju gjort mycket redan i sin tävlingskarriär som hopphäst. Så att vi ser lite. Men vi får redan också täckt lite. Den är redan över hindret med huvudet. Den liksom verkar inte så brydd så. Du kan bara titta en gång. Så att den rör sig lite sidleds. Bra. Och anledningen att vi vill ha lite rörelse just framför hindret. Det är för att se så att de inte har liksom fryst fast lite. För då, när du väl kommer på hindret sen. Då blir det exakt den reflexen som drar in. Så det är alltid bra lite som man visar att hindret. Röra dem lite framför. Kan du även ta med dig till banhoppning någon gång. Om det är något som är lite spooky. Får de lite att röra sig lite sidleds framför. Då har man bättre förutsättningar. Det är samma sak som andra. Skritta ner 10 meter. Och trava på. Så. Du kan komma en gång till i trav. Går den över till galopp det sista så gör det ingenting. Men som sagt, fortsätt lite med de här lugna sprången. Så, bra där. Ja, vi fick ingen direkt så här jättereaktion av någon av hästarna. Och så är det lite när man börjar. Jag vet inte innan här. Ni har inte hoppat terräng innan hästarna. Vad vi vet har inte gått heller terränger innan heller. Så därför så man får liksom bara ställa frågan och sen får man se lite vad som händer. Det kan vara någon som är liksom mer tveksam här. Det behöver inte vara ett problem. Nu var de här hästarna väldigt tacksamma och bara tog det med en gång. Men vi gör så helt enkelt att vi går vidare till nästa hinder. Och så ser vi hur de reagerar där.
När ryttarna nu skulle börja hoppa de här lite mer terrängliknande hindren, eller hindren som hästarna kanske tittar lite mer på, så fick ju alla gå fram och ställa sig och verkligen nosa och ta det långsamt. Är det viktigt att man börjar därifrån? Ja, men det måste de, för att hästarna måste liksom få ett förtroende för att hindret är inte farligt. Det som händer annars är att hästen slår gärna på sin flyktinstinkt och flyr lite över hindret. Den är alltså rädd för det den gör. Och det kan göra att helt plötsligt när inte tempot eller liksom någonting så, då kommer den att stanna istället och inte våga. Så istället här så bygger vi ett förtroende, och det är viktigt också att hindren är så små så att de bara kan smyga över dem. Att de inte är för stora så att man måste komma med fart, utan att man kan börja i ett så lågt tempo så att man bygger upp ett förtroende däremellan. Att hästarna får lära känna att min ryttare utsätter mig inte för någonting som är liksom, något farligt där något monster ska hoppa upp bakom, va. Nu var ju de här tre hästarna ganska coola och det var ingen som reagerade jättemycket på hindret. Men om man sitter på en häst som faktiskt gör det, hur ska man tänka då? Då ska man först och främst vara väldigt lugn. Det tycker jag att vi var där inne hela tiden, även om det inte uppstod någonting speciellt nu. Och det vet man ju inte riktigt innan. Men jag tycker att var lugn, inte stressa upp sig, utan vänta ut det, ta lite tid. Sen får man självklart höja lite gradvis, liksom att man stöttar dem lite. Så att det inte liksom man blir stående där en hel dag. Men att man gör det så långsamt som möjligt. Det här är, man ställer en fråga och sen så får man ett svar. Och sen får man liksom, med små medel ska man ta. För det man helst vill att hästen till slut tar eget initiativ, vågar hoppa och tycker inte att det är så farligt. Det är det vi hela tiden strävar efter. Sen är det vissa hästar som bara går över som ingenting. Och vissa som är väldigt, väldigt tveksamma. Men det är inget så här att det är en bra häst och det är en dålig häst. Utan det har inte så mycket med det att göra, utan det är mer bara hur man utbildar dem. I nästa sekvens ska vi få se när ryttarna tar sig an resten av hindren här inne i ridhuset. Hur tänker du med upplägget nu? Ja, men det är viktigt att de nu får chansen att visa hinder för hinder och hoppa det en gång innan de rider an de här hindren utan att ha tittat på dem. Och även när de ska sen kanske hoppa en bana. Så att vi har liksom försäkrat upp det. För det här är ju lite som att nu är jag som tränare på plats. Men det här är ju tanken att man ska kunna göra det hemma. Och då är det bra att försäkra sig om att faktiskt hästarna liksom hoppar varje hinder utan att de är rädda. Och sen så när man väl är försäkrad om det, då kan man prova lite mer och styra på utifrån. Och här har jag också liksom snickrat ihop lite med vad jag hade här hemma. Så det är bara ett litet rör som jag dratt genom en bom här och så även lagt en marklinje. Det är bra att göra på ett sånt här hinder när man inte har någon naturlig marklinje. Då kan man ta en bom och bara lägga. Väldigt enkelt. Och vi kommer göra exakt nu samma som vi gjorde på förra. Vi bara går fram och visar. Se vad den säger. Oj, oj, oj. Se, där tittar den lite mer så. Får vi lite mer. Så då ger vi lite extra tid och får låta den bara vänja sig. Och det här är ju en ung häst, så att som sagt, de ska man verkligen skynda långsamt med. Så bra. Kan bara testa att ta huvudet lite hitåt. Precis. Utforska lite där också. Precis. Och den här hästen är det svårare att veta om den hoppar på grund av att den blir liksom lite rädd för det eller om den hoppar för att den är bekväm. Den ser ju väldigt bekväm ut när den står så här vid hindren. Det känns som att han tycker att den är roligt. Mm. Ja, jo, men precis, han är lite laddad av sin natur. Så därför det var därför jag sa att det gör ingenting om han kastar sig lite över hindren. Men man försöker ändå liksom få det lugnt. Jag tycker vi är nöjda. Han har ju liksom redan varit halvvägs där, för han är redan över med huvudet. Så att du bara vänder tillbaka, exakt samma sak, bara försök ta det lugnt. Så ja. Det är bra det. Och på en sån häst, man får liksom bara försöka vara lugn själv och liksom, jag tycker du gör det jättebra där. Liksom inte lägga sig i för mycket utan faktiskt lämna över hindret till hästen och bara försöka sitta och fokusera på sin balans, sin väg. Ja, och tempot om man kan då. I detta fallet så är det lite svårt. Så kom bara en gång till, lite utifrån i trav och se vad den säger där. Jättebra där. Man försöker bara vara lugn och liksom försöker visa in huvudet, ja, precis mot mitten. Det är viktigt här att de inte börjar titta liksom runt sig eller liksom ha fokus på annat. Utan att det är själva hindret och gärna lite in mot mitten som de är liksom, där de ska ha huvudet åt.
Annars är det lätt att de tittar på något helt annat och sen så ser de inte ens in. Så när man väl styr på det så blir de... Så det är bra det. Du kan se om du kan gå något litet steg fram. Och det som också kan vara bra att veta, som gäller att vara lite försiktig när man gör det här, det är att hästarna kan ju helt plötsligt få först hoppa över. Så man är hela tiden lite beredd på alla situationer. Jag försöker också vara lite att jag inte ska stå framför hela tiden, men ja, jag glömmer av det med. Men det är bra att liksom veta det, att hästarna kan faktiskt bara kliva av om de för sig. Ja, vi ser där. Han tittar mer på kråkorna nu än vad han gör på hindret här. Och huvudet är över. Då tar vi och vänder runt och tar traven där. Bra. Så. Där såg man lite på hästen. Han spände sig lite över så där. Han gör ju det, men det var ändå lite så. Va? Så ta det igen. Bara kom utifrån i trav. Och se lite. För man vill ändå få dem att göra lite avslappnat om det går. Desto mer avslappnade de kan vara över hindren, desto bättre i det här fallet. Så bara själv se till att du avslappnar. Bra, det var ett mer avslappnat språng. Då räcker det för dig där, Sida Lisa, så tar vi Louise. Och det är ju viktigt även med en sån här erfaren häst, fastän att man tar den här lilla stunden här i början och bara tar det lite lugnt, låter dem titta lite och så. Det går så mycket snabbare att göra det på detta sättet än att man gör omvänt, att man helt plötsligt bara försöker rida över det på första försöket. Och liksom så här, då kommer det ta väldigt mycket längre tid i det långa loppet. Om man börjar lite lugnt, så här försiktigt, låter dem utforska, då går det snabbare sen i utvecklingen. Och här, som sagt, du ser han en liten reaktion, han bara, lite, man ser näsborrarna lite sådär. Så att man vet dessutom aldrig, även om de har gått lite mer, de kan liksom ge, tycka saker och ting ser lite konstigt ut. Och då är det jättebra här i början att ge dem det, att de får utforska lite på egen hand. Att det faktiskt inte är någon fara. Vi har redan fått över huvudet lite där, du har liksom flyttat det lite sidleds. Och ja, jag tycker det är någon sekund till bara. Det får jag, precis. Man vill nästan vänta till att hästen är lite ointresserad av hindret. När de bara står så precis så som man gör nu. Man bara står liksom, huvudet är redan över. Och det är inget så här att huvudet egentligen måste vara över, men det är ett gott tecken. Nu kan du gå bak och ta det. Bra. Lugnt och avslappnat språng. Och här får man ju träna lite som ryttare med balansen. För det är mycket svårare än vad man tror att komma i sån trav och liksom hålla balansen i språnget. Det kräver en hel del träning. Så, bara lugnt och avslappnat. Ja, men det är gott. Så. Kommer du, Alexandra? Nu ska vi hoppa vattenmatta. Och det är ju någonting som finns på hopptävlingar. Och i terräng så stöter man aldrig på en vattenmatta så här ute i terräng, utan då är det i så fall en grav. Så det är väl det lite som jag tänker att det ska simulera. Men det här är ju också så här att även om man gör det här så kan man ha fördelar med det just i banhoppningen. Det som en vattenmatta kan ställa till med lite i banhoppningen, det är att hästarna liksom blir lite rädda för det. Att de inte riktigt vågar hoppa eller att de blir liksom lite spända i språnget. Och då är det ju precis det som vi har gjort lite nu, utnyttja att de faktiskt får göra det långsamt och spänna av. Så det vi kommer göra nu är att bara försöka få dem så långt, helst bara skritta över om det går. Att de bara får gå över så här. Annars så får de komma liksom bara lugnt och bara guppa över tills hästen spänner av. Så här, det här kan ta ett par försök innan man får ett resultat som man vill ha. Det jag vill nu är först att du skrittar fram och visar den, låter den gärna sniffa lite om det går. Men var lite beredd, de kan bara för först att kasta sig över. Men det där är jättebra, ja, precis. Och du ser, den tycker det där är lite läskigt. Och det här är väldigt olika för olika hästar. Man brukar säga att de är markskygga. Att saker som ligger längs med marken är lite extra obehagligt. Vissa hästar bryr sig inte alls. Men många tycker ändå att det är lite så här. Det är lite obehagligt. Så då gäller det, och det, då får man ta lite extra tid bara på sig helt enkelt. Så ja, precis, jättebra.
en trevlig häst där som bara är, som sagt, det är bra att de tittar, det är bra att de utforskar, det gör att de blir roliga. Så låt den komma tillbaka igen. Den får inte fly undan sådär bara. Det är viktigt att ändå vara lite beredd så att man håller dem kvar vid uppgiften. Försök, men gärna låt, försök, nu ber jag mycket här va, men försök fortfarande hålla lite kvar i tygen sådär va. Ja, så ja. Det är lugnt, det är lugnt. Ingenting är farligt. Så försök, och försök hålla huvudet fortfarande kvar. Låt den gå över om det är så. Så ja. Ingen fara. Kommer upp här direkt igen. När den precis har gått över så, då är det viktigt att den inte får fara iväg långt bort, utan att man kommer tillbaka ganska strax igen. Och så bara försök nästan stanna den lite där. Så att den, precis. Sen bara slappnar du av. Och så bara låter den gå över. Bara se om du kan vara. Med så lite medel som möjligt. Nästan bara med tanken. Så ja, det är ingenting. Det är viktigt att du håller lite blicken lite högt och liksom fokuserar lite på din balans. Så får den. Så ja, det är bra där. Den är lite nervös här, men vi tillåter det. Det är absolut helt okej. Det är viktigt att vi själva inte hetsar upp oss eller liksom så. För det värsta vi kan göra i det här scenariet är att vi själva börjar liksom bli stressade och så, för då börjar hästen tro att men det här är ju någonting farligt. Utan vi vill bara hålla det så här lugnt och bara låta den ta sin tid. Det är hästen som måste avgöra hur mycket den behöver. Så är jag bra där. Nu trampade den lite på bommen, det for och farligt. Så att det är inte konstigt att den kanske reagerar lite mer nu. Men vi bara väntar. Så ja. Du är bara försiktig där så att det inte händer någonting. Så ja. Bra ja, precis. Låt den stå lite där och fundera. Som sagt, det är viktigt att man inte har massa andra ärenden just den dagen man ska göra detta. Utan att man har gott om tid och inte behöver stressa. Som sagt. Så att när vi går ifrån där inlet sen, då känns det liksom bra. Vill den nu ta initiativet och gå upp över, och låter den göra det. Så bra där. Och vi börjar redan märka att språnget blir mindre och mindre. Det är ett gott tecken. Du bara kommer hit igen. Och bara skrittar som ingenting har hänt. Bra där. Går du runt så gör du igen. Det som är viktigt här att tänka på att det inte blir långa pauser emellan, att man skrittar iväg och så här, utan när man håller på med det så håll på med det. Sen kan man ta senare en utmaning att låta hoppa kanske några andra hinder och sen göra det. Ja, jättebra där. Och den bommen som jag har lagt här, det är bara av en säkerhetssak. Fall hästen skulle få med sig mattan runt benen, att den inte flyger med efter. Utan bommen ser till så att mattan håller sig kvar på backen. Så ja. Och vi ser mer och mer att hästen kliver på mattan. Det är ett gott tecken. En gång till bara. Och här ser man verkligen från första språnget till där vi är nu. Så att det man ofta gör det att man gör det här för fort. Man går för fort fram. Och man kanske kommer lite oförberedd. Så ja. Det räcker med den där. Vi tar Lisa. Bara ställer upp den där. Den här har ju förmodligen stött på vattenmatta tidigare. På tävling. Men det kan fortfarande vara ändå bra att göra detta. Det är liksom aldrig en nackdel. Jag gör det många gånger med mina äldre hästar som har hoppat ett hundratals gånger. Att bara skritta över en gång. Så här. Man har liksom ingen nackdel av att bara checka läget lite hur det är med det där. Och som sagt, det är bara viktigt att du hela tiden håller huvudet mot den riktningen mot hindret. Så att den inte får börja titta någon annanstans. Så försöker gå ett steg till. Så är jag bra där. Ingen fara. Och den tycker det är lite så här konstigt. Den förstår inte riktigt vad det är vi håller på med. Men vi låter den ge lite stund till. Och så nu bara provar du lite. Och du är lite beredd. För den kan ju fara iväg här va. Men du vet inte. Men bara försök se om du kan skritta över. Bra. Bra. Så jättebra att du hela tiden styr in mot mitten. Så ja, bra. Gå runt, skritta runt ett varv så du kan ta det igen. Bra. Och den gör ju det utan några större bekymmer. Så att vi låter den. Vi nöjer oss med den där. Tycker jag var bra.
Och den här hästen har också stött på vattenmatta tidigare. Men vi kollar ändå och ser vad den säger. Jag har varit med om hästar som har hoppat massor vattenmattor. Och sen när man gör just det här, då blir de sova. Så att, för de är inte riktigt vana att göra det på detta sättet. Det är bra det. Och det är jättebra att ta den där, de där sekunderna. Bara stå lite. Bara sova. För huvudet är över och den är liksom, den är stå vid det. Så att det är liksom jättebra. Så kan du bara se det lite om du kan ta något steg sidleds. Bra så. Och så provar du att gå framåt och över. Ja, oj oj oj. Så ja. Och bara fortsätta där. Precis. Så ja. Väldigt härlig häst. Så går du bara runt igen och skrittar över det. Inte så mycket att säga om det. Perfekt. Jag gillar lite här till och med att de är i vattenmattan lite och går, va. Det är liksom ett gott tecken. Det hade de inte gjort om de tyckte det där var det värsta de visste i hela världen. Då hade de försökt hålla sig så långt borta från den som möjligt. Men att de kliver på den, det är faktiskt bara ett gott tecken. Okej. Okay. Just vattenmattor, det är ju någonting som är känt och omdebatterat för att vara ett speciellt hinder. Oavsett om man är hoppryttare eller fälttävlansryttare. Hur ser du på det? Jag ser ju som vattenmatta, det oftast det gör är att det ställer till problem. Att hästarna hoppar spänt på det eller att de ja, till och med stannar i värsta fall. Så att jag försöker göra det till en så obetydlig grej som möjligt. Jag vet att det finns lite olika synpunkter på det. Och, men det är så jag tycker i alla fall. Och för att göra det så brukar vi så tar vi samma koncept som vi gör med de andra hindren, att vi tar det långsamt och det är ju, eftersom att den ligger längs med marken så vi kan ju bara gå över det och försöka vänja dem, och de här hästarna reagerade väldigt bra på det och vi hade en första som var lite spooky och hoppade för lite i början, men sen så till slut så gick den också lugnt över. Och jag kan inte säga att det här kanske funkar med varenda häst, men jag har gjort det med ganska många och det fungerar, eller har fungerat bra, men ja. Jag vågar inte säga att det finns säkert någon häst där som det där kanske inte är så bra att göra. Men jag har inte stött på den än i alla fall. Man får känna av sin egen häst helt enkelt. Så är det alltid. Därefter. Så är det alltid. Mm. Och om man nu har fördelen att man är själv lite flink med hammaren eller har någon där hemma som kan hjälpa en att bygga lite, så går det faktiskt också att bygga lite små egna hinder. Det är ju inte fel alls. Det här är ett ganska enkelt byggt hinder. Och ett bra, runt, slätt, fint hinder. Och det går också att ställa in så här på ridbanan eller ridhuset. Om du bara kommer fram där nu och så gör vi exakt samma sak. Vi ställer upp och visar. Och det här är ju, så här ser ju terränghindren ut. De kan vara lite målade och sådär, men annars så, de kan absolut se ut så här. Så nu börjar det närma sig det riktiga. Och som sagt. Och det är okej, han utforskar lite, men han får vara lite beredd så att han inte börjar vända bort huvudet ifrån det. Så är bra det. Och vi ger den där lite sekund, va? Den är lite på tårna, va? Så att det är, då får man vara lite extra tålamod. Så är bra. Mm. Se om du bara kan röra dig lite framför hindret. Bra det. Jättefint det. Så. Jag tycker vi provar där. Jag tycker den ger en bra reaktion. Så att vi vänder upp ungefär. Bara en liten bit som vi gjort på de andra hindren. Den kan kliva över det här hindret tekniskt sett. Så att, men vi tar ändå lite sats. Och så försöker vi få ett så lugnt språng vi kan med denna. Så, och du bara fokuserar på att hålla din balans. Och bara vara lugn själv. Så. Så, Alexandra, försök bara det sista där själv och vara lugn och inte börja bli dragandes med handen. Även om den sticker iväg lite, då får du låta den göra det. Du ska inte försöka påverka så mycket med ridningen här i sig, utan du ska bara vara lugn själv och bara försöka presentera hindret på ett lugnt sätt. Så kom igen där i trav. Skulle den vilja dra iväg lite, då får du låta den göra. Vi kan inte påverka det mer än vad vi redan gör. Vi gör så här med den.
Vi provar att hoppa åt andra hållet. För att då har vi lite väggen lite till hjälp. Så det är inte en helt öppen yta hela vägen ner, utan då får vi lite väggen, så att kanske det hjälper till att bromsa upp lite. Så kom du andra hållet. Vi provar även då att inte visa hindret, utan se vad den gör fall den kommer på ett hinder. För det är lite så, när du rider på hindret från andra hållet, då måste du tänka att det är ett helt nytt hinder. Men om den stannar till, så bara lugnt. Det är helt okej. Och där, jättebra språng. Så, du kan komma en gång till där. Men du kände det, va? Det språnget var inte så liksom stressat. Och det är lite det vi söker. Den kommer alltid ha de här kondenserna. Att hoppa lite framåt och snabbt. Men då får man bara försöka sträva mot att få ett lugnare språng. Och desto lugnare det kan bli, desto bättre är det. Då får vi den här lilla försäkringen att den inte är rädd för hindret i sig, utan det är mer glädjen i hoppningen som spelar roll där. Så Lisa, kommer du upp? Ja. Det är lite roligt, för man ser lite hur den reagerar, som sagt. Det här är helt okej. Det är bra att de tittar lite. Det enda du ska fokusera på lite för är lite som i huvudet. Att du fortfarande håller lite kvar huvudet liksom framför hindret, så att du inte bara tittar bort bara. Så kan du börja lite där nu, för nu har han liksom börjat fokusera på lite andra grejer. Och bara ta något steg snabbt eller fram, lite snett om det behövs. Så är bra. Oh, bra. Så ja. Och släpp tygen där, låt den. Ja, nu var han inte nyfiken. Han var på väg lite och skulle nosa på det. Och det är jättebra om de gör det. Och du får stötta ut tygen. Han kommer försöka vrida bort huvudet och sova, men då får du bara styra tillbaka igen. Så ja. Ja. Ska se här. Bra. Man vill få hästen att utforska det, va? För desto mer hästen har försäkrat sig innan vi hoppar om att det här är inget farligt, desto mer förtroende har du byggt upp. För då sen när du väl styr på detta, då vet han om att okej, hon styr mig inte mot någonting farligt nu, utan vi kommer fixa det här. Så då blir det så nästa gång när det är någonting som den inte har sett innan och fått utforska, då vet den att jag kommer ihåg att hon gör inte det, va? Mm. Hon sätter mig inte i någon fara. Så du bara skrittar tillbaka och guppar över. Försöker vi få ett lugnt språng. Alltså det får rak väg. Ah. Det är helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Du bara går ner i lite lugn trav igen. Och så bara, den tycker det här är lite läskigare än de andra. Så då bara tar vi det igen och så bara se till så själv inte blir liksom stiff, va? Utan bara försök vara lugn. Bra. Kom en gång till där. Kan vi få ett lite lugnare språng så är det bra. Bara prova lite. Så ja, precis där vill vi ha. Bra där. Det räcker för dig. Vi tar Louise. Men ser du vad, den reagerar lite så, va? Men efterhand så okej. Okay, det mjukas upp. Det blir bra där. Jättebra jobbat. Får vi se vad den här säger. Så. Ja. Ja, där var något, ja. Ja, men det, man får man stå någon sekund och sådär, vänta lite. Ge dem lite tygel, se vad de tar vägen. Jag säger så, det är lika bra att ta sig lite tid. Ja, till slut där, ja, precis. Det är bra. Ja. Tugga lite. Ja, men visst. De får bita lite ibland. Så, bra där. Då gör vi helt enkelt samma som vanligt. Bara tillbaka en bit. Bra där. Du kan den gjorde det bra där, men du kan komma i trav utifrån bara för att. Bra. Ja hörni, vi har ju inte fått någon särskilt stor reaktion än så länge från hästarna. De har tagit det här ganska så med hull och hår, som vi brukar säga. Men jag har ju en liten joker här idag. Det är Brogardens egna hinder.
så har man lite fodersäckar hemma så kan man ställa upp det så här. Och det här kan ju mycket färger och lite konstigt så, lite konstig form. Så det här kan de gärna kika lite på. Men vi kommer göra exakt likadant. Så att vi börjar med dig, Alexandra. Visar upp här. Och så ser vi vad den säger. Ja, den känner igen det, vet du. Det här luktar gott. Jag tänkte precis undra om de vet vad innehållet är. Det såg ut så på denna. Vi fortsätter ge lite tid där. Som sagt. Och den får ju den är en väldigt nyfiken häst. Och det är ett bra tecken. Jag tycker det är jättebra att de liksom tittar efter och ser. Det tycker jag är en bra egenskap. Det visar att de liksom ändå tänker. Och han utforskar ordentligt där. Han är inne emellan. Han har snart öppnat en av dem där. Men det är bra. Det är jättebra. Och så länge de är liksom så här nyfikna så kan man låta det ta en liten stund. Det gör ju ingenting. Låt det ta lite tid. Sen kan man bara börja prova lite. Att de rör sig lite sidledes. Han har fått en stund på sig där att utforska. Så bara se så att han inte liksom fryst fast i backen där. Utan att det är lite rörelse framför. Bra där. Så. Lite åt andra hållet. Bra. Så fint där. Nu tycker jag att du går tillbaka. Och visar, eller travar och ser vad han säger. Och du driver inte på så mycket utan du bara försöker vara stilla, se vad den gör sig. Fokusera på din balans. Så ja, bra. Kommer du där igen? Samma sak. Det var ett bra språng så att vi bara gör det helt enkelt igen. Bra där. En gång till. Den svåra delen har vi redan gjort. Vi har redan fått hästen att hoppa hindret. Nu försöker vi bara få den att liksom göra det lite lugnare. Bra där själv. Att du bara lämnar över hindret till hästen. Det är väldigt viktigt. Man inte börjar motta eller försöka göra någonting sådant. Utan bara liksom... Låt den gå. Ja, jag tycker vi låter den gå en till. Den är ändå lite yngre och så den kan få lite extra erfarenhet här idag. Bra. Jättebra där. Vi tar nästa. De vet nog vad det är där i. Han börjar slicka på påsen där, ja. Ja, men det är bra, som sagt. Fodersäckar är en bra hinder. Det tycker de verkligen är nyfikna på. Ja. Och det är samma sak här. Man kan låta det ta lite tid så. Så länge de tittar på vad det är de gör, då är det ju bara positivt. Så att, men kolla nu bara istället så att han liksom kan röra sig lite framför här. Så lite bara sidleds. Så är det bra. Något steg ditåt också. Bra. Ja, då så. Då går vi bak. Och så gör vi som på de andra hindren. Bra där. Det är ett fint språng. Du kan komma i trav igen. Så tar vi det en gång till. Bra. Se till själv där bara för att inte liksom tappa balansen i det läget. Kom en gång till. Så var lite upprätt och så bara lämna över tygen till hästen och så bara fokusera vart du ska i stället. Mycket bättre. Så ja, räcker med den. Vi tar den sista. Ja. Jag trodde hästarna skulle vara lite skraja för detta hindret men de verkar tycka om brogardens foder så det var ju positivt. De har till och med lyckats öppna lite här ser det ut så. Ja. Det var gott, sa han. Få utforska lite. Men jag tycker det räcker där. Vi kan prova lite, bara röra lite. Som sagt. Och när han har gjort det så vänder du tillbaka och travhoppar.
Jättebra där. Du kan ta den en gång till bara för att. Så. Vi kan samlas här i mitten. Och nu ska ju ryttarna ta sig an alla de här hindren om vi ska sätta ihop dem i en liten bana. Vad är viktigt att tänka på då? Ja, alltså det är viktigt när man väl har provat på dem hinder för hinder. Och liksom har försäkrat som att hästarna inte riktigt så tycker att de är lika läskiga längre. Att eftersom att tanken är ju att man är ju där själv som... att man har ju inte sån lyxigt som de har idag när de har en tränare. Men tempot ska inte vara för högt. Gärna trav, men man kan också prova lite galopp. Det är nu det skiftar lite, man börjar ta en liten utmaning, se lite vad man får för reaktion när man helt plötsligt står på hinna utan att ha visat dem innan. Och kanske öka lite inramning, lite mer tryck och visa att liksom stötta med skänken och verkligen styra mitt på hindren. Men som sagt, inte gå upp i för hög fart än så länge. Nu är det ju så att nu har ni fått hoppa varje hinder enskilt så här. Men det var ju lite tanken, men det här är ju lite att också för tittarna att se som att jag som tränare inte hade varit här. Man ska aldrig hoppa själv, utan man ska alltid ha någon med sig, framförallt när man hoppar terränghinder. Men som sagt, då är det bättre så här att verkligen kolla varje hinder först och främst och göra det på ett sånt här sätt så att man liksom bygger upp. Sen kan man liksom prova i en högre gångart som galopp. Jag brukar göra så att jag skiftar lite mellan trav och galopp beroende lite på hur det känns. Nu tänker jag att ni ska få prova här och hoppa hindren lite efter rad. Se vad hästarna säger nu. Jag vill liksom inte visa dem först. Utan de har ju sett hindren en gång och hoppat över dem. Nu får vi se vad de säger när vi tar en liten banaktig grej. Och jag tänker sådär att vi hoppar. Man behöver liksom inte hoppa som i banan. Varje hinder kommer efter sig, utan man kan bara säga att vi börjar hoppa ettan. Sen kan man lägga en volt runt allting och sen kommer man hoppa tvåan. Sen kan man gå runt och kan man ju i och för sig göra en volt tillbaka här över vattenmattan. Och sen går man runt och så hoppar man terränghindret där, kulverten som det heter. Och sen kan man gå rakt fram till sista där. Och så kan ni skifta lite. Tänk fortfarande nu på att inte höja tempot för mycket. Ni kan prova galopp om ni känner att ni vill det. Men annars, som sagt, trav funkar också. Så vi börjar med dig, Alexandra. Okej, varsågod och rid. Så, jättebra där. Jag tycker du gör det väldigt, väldigt bra för att du bara är liksom lugn i dig själv och inte liksom fokuserar så mycket på hästen utan bara liksom bara fortsätter och är liksom, för den är ju lite laddad och vill lite fram. Så det enda man kan göra är att vara lite lugn själv och försöka påverka med de små grejerna, va? Inte börja liksom ratta runt mycket och sådär, utan bara liksom styr in den här och bara låter den liksom lugna ner sig av ens inflytande. Så jag är faktiskt väldigt nöjd med den här rundan. Att den blir lite framåt ibland, det gör ingenting. Det är den typen av häst.
Utan det viktiga är bara vad man sen gör emellan, att man bara är lugn och, liksom, som du, och att du gick ner lite i trav emellanåt, jättebra. Och som sagt, man ska inte försöka liksom bygga om en sån häst, utan man ska bara försöka ge den lite inflytande och liksom lära sig hantera de här sakerna. Jättetrevlig häst, verkligen. Så, då tar vi nästa. Jag är väldigt, väldigt nöjd med den rundan. Du rider snyggt, du bara liksom styr runt den här, gör ingen big deal av det, och det är lite det som vi ville komma till. Och det är inte så mycket att säga, den har ju tagit till sådär på ett jättebra sätt. Verkar väldigt trygg när den hoppar runt här. Känner du samma? Ja, gud ja. Bra. Så jag tackar för det. Är du redo, Louise? Ja. Samma sak med dig som med Lisa. Rider väldigt bra. Hästen får en trevlig upplevelse här. Och det är inte så mycket att säga. Det är lugnt och avslappnat. Och det gjorde ni jättebra helt enkelt. Bra hörni. Nu har ni fått prova på ett sätt. Så nu kan ni sen åka hem. Prova kanske med en annan häst. Och bygga upp lite så här. Och använd gärna det här sättet som jag visat nu. Att ta det väldigt lugnt. Försök travhoppa, se till så hästarna inte blir rädda för det ni gör med dem. Utan att de vänjer sig och tycker att det är roligt och de är bekväma med det. Så sen så småningom så kan man öka upp tempot också. Och även prova på att hoppa hinder som man inte har visat. Men det är i ett senare läge. Nu är era hästar mycket mer förberedda för att ge sig ut på en terrängbana. Och som tur så är det så idag att vi har ju en terrängbana här ute och jag kommer vara med er, så nu kan vi få prova lite och se hur de har tagit till sig detta som vi har gjort idag. Nu gick ju det här väldigt bra för alla tre ryttarna här inne när de skulle hoppa bana. Men om man skulle stöta på problem när man sätter ihop hindren i följd, hur ska man tänka då? Jag tycker det är viktigt att man då börjar om lite, gå tillbaka ett steg hela tiden. Alltså det är lite så man ska tänka, gå tillbaka ett steg, ställ upp, visa hindret igen. Prova igen. Sen måste man ju öka trycket också, för att många kan se att skänken är ett typ av att man pressar dem framåt, men man måste också se det som också ett stöd. Det man visar hästen att man är med dem, att man är med dem över hindret. Så man måste öka lite det. Sen såklart
så ska man alltid försöka runda av också. Om det blir så att man stöter på mycket, mycket problem, då kanske man så här bara ska försöka lösa det som man är för stund. Så man inte stannar vid att det inte gick. Utan man försöker ändå komma över något hinder och så. Och sen så tar man istället hjälp av en tränare. Om det är nu så att man inte liksom riktigt löser de här sakerna. Eller en mer erfaren person än sig själv. Så att man... Ja, man försöker i så fall... Kör man fast, då försöker man runda av med någonting positivt. Att det är någonting som man klarar av. Är det så att... att det bara är något enstaka problem sådär. Då får man bara visa lite till. Öka på trycket lite. Stötta sin häst. Och ja, försöka igen helt enkelt. Och sen terräng. Alltså, det är klart det är lite så här segt i början. Så, på det här sättet. Men man får tänka att man får en häst som blir modig. Och som det här går snabbare i det långa loppet sen man kommer. Så att man kan gå ut och ha roligt med sin häst i terrängen. Om man har en häst som är säker och som man kan ha kul med helt enkelt. Alla tre ryttare och hästar skötte ju sig fantastiskt här idag och redan väldigt fin klinik. Så som en liten bonus fick ju de också hänga med ut på din fina utebana. Ja, men har man en terrängbana utanför ridhuset och man har hästar som sköter sig så här bra och ryttare för den delen, så då får man ju bara ge sig ut och ha lite skoj också. Ni är tjurtränat, Louise. Det ser så ut. Inför den här kliniken så har ju tittarna fått skicka in frågor till dig, Pontus, via Hästnets sociala medier. Redo? Ja, det får vi se. Får hoppas. Hoppas det. Första frågan lyder. Hur vet man vilket tempo man ska hålla under terrängen? Alltså det är ju något som man får träna in. Vi rider ju ofta med klockorna för att tempot just i terrängen varierar ju väldigt mycket. Så att det är ju svårt att veta exakt. Men det är bra att lära sig och veta vilket tempo man faktiskt rider i. Och det får man göra genom att använda en klocka och mäta upp en sträcka och räkna ut då hur många meter i minuten man rider i. Och så lära sig, alltså få en uppfattning vad det tempot är. Det är väldigt bra att veta, för annars får man sitta och titta på klockan hela tiden. Annars så kan man ha en liten uppfattning om var man ligger i tiden. Men ja, man får ju sen också stämma av med klockan på tävlingen. Andra frågan har vi redan varit inne lite grann på. Hur ska man på bästa sätt träna en häst som är rädd eller försiktig med vatten vid ett vattenhinder? Vattenhinder är ju sånt där. Det är bara att åka ut och alltså som sagt åka till olika platser. Och liksom låta hästarna gärna ha med sig kanske en erfaren häst som är trygg med vatten. Som kan leda ner lite. Och sen framförallt inte gå för fort fram. Utan vara liksom nöja sig lite tidigare än vad man kanske hade gjort med en annan häst. Ja, och bara vänja dem vid det. Sen så finns det sådana hästar som alltid är lite mer oroliga vid vatten. Jag själv hade en sån som var hela hans karriär så var han... Och då började han från att han inte kunde kliva i en vattenpöl till att han gick SM i fälttävlan. Men hela hans karriär så var han lite spokig för vatten. Men vi lyckades ändå lära han så pass att han tyckte att okej, jag kan göra det.
Nästa fråga. Hur tränar man en häst som är väldigt pigg och som gärna bockar eller sticker på utebanan? Ja, det är ju som sagt ett svårt scenario att sätta sig in i, för man måste nästan se det för att veta. Så, ja, utan att gissa för mycket så gäller det ju bara att försöka att man har tiden att vänja hästen vid en annan miljö. Men sen det finns ju väldigt många scenarion i det läget som kan spela in. Vad man fodrar med, om hästen går mycket ute eller om den står mycket inne. Vad man har för miljö. Så att det är väldigt svårt att säga exakt vad man ska göra i det läget. Man får ta lite scenarion. Jag tycker man ska ta hjälp av någon som är mer erfaren än sig själv. Det är svaret för vi vill ge. Mm. Nämn tre saker som är viktiga att tänka på vid fälttävlan. Fälttävlan är ju så stort egentligen, för det är ju tre discipliner. Och vad som är viktigt att tänka på, alltså, det är först och främst det är ju säkerheten i terrängmomentet. Och det är också att man också prioriterar banhoppning. Det är någonting som annars kanske kan falla bort lite. Och sen vara lite noggrann i dressyren. Då fick vi med alla tre disciplinerna också där. Jag slänger in min egen fråga. Vilken disciplin tycker du själv är roligast? Ja, men det är terrängen, det är såklart. Och det tror jag de flesta fälttävlingsryttare tycker. Sen tycker jag inte att det bara ska vara terrängtävlingar. Utan jag tycker det är bra att dressyr och hoppning finns med. Men terrängen är min starka sida och det är också det som jag tycker är roligast. Och vilken disciplin behöver du träna mest på? Dressyr. Ja, men dressyr är min svaghet. Dessvärre också så är det några av mina hästar. De hade behövt en duktig dressyrryttare. Så jag försöker ta mig i kragen och träna mycket och så. För de behöver verkligen det. Sen så har jag det inte så naturligt som det kommer för mig i terrängen. Så vi kämpar mycket där. Finns det någon typ av hästar det kanske är läge att inte prova på terräng? Ja, men det finns det faktiskt. Framförallt om man kanske inte är redo med sin hoppning. Att man har redan det är redan lite problem vid banhoppningen. Då tycker jag inte att man ska gå vidare liksom, till terräng för den sakens skull. Utan då tycker jag man försöker med det först. Sen kan man självklart också tycka med de hästarna som är lite kanske lätt istadiga eller blir stressade. De är ju inte heller bra. Det är bra med miljöträning, men det måste bli positivt i slutändan. Och om man vill träna terräng eller fälttävlan för dig, hur går man tillväga då? Ja, vi håller på att bygga upp en anläggning här i Kungsbacka med en bana. Och vi har en Facebook som är Stall Älvhög terrängbana. Och sen även en Instagram, Stall Älvhåg. Och där kommer upp information. Vi kommer göra stora renoveringar här för att byta ut underlaget, bygga stort vattenhinder och vi har redan en massa terränghinder. Så att jag hoppas att den här anläggningen kommer byggas ut ännu mer. Och jag har ju träningar här och det är lite olika när jag har möjlighet till det, men det är på vår Facebook framförallt som där informationen kommer när det finns möjlighet. Pontus, stort tack för att vi fick komma hit och hänga med dig idag. En massa bra tips och värdefull inspiration. Finns det något du skulle vilja skicka med till alla de som har tittat? Ja, men jag tycker att är man nyfiken på terräng, då ska man ju testa på. Och nu är det en sån tid som det är perfekt att prova nu. Ta chansen och ha lite kul. Stort tack Pontus för idag och tack till alla er som har tittat.